Matchen mot schweiziska FC Moutier är spelad. Ja. Tycker du att ni fick ut det ni ville? Ja, det tycker jag. Det var en match som man kunde förvänta sig att vi skulle kanske ha bollinnehavet och driva på och få träna på de bitarna i vårt spel. Och rent organisationsmässigt så får jag väl till att de spelarna typ 4-1-4-1 i försvarsspelet och hur de ytorna ser ut och vad vi behöver tänka på när vi möter den typen av motstånd. Det fick vi jobba på ett väldigt bra sätt. Klart vi skulle gjort fler mål och varit mer effektiva framför mål i vissa avgörande lägen för att få ett resultat som hade mer speglat hur matchen såg ut. Det är svårt att sätta upp. Vi gör ju detta själva, vecka in och vecka ut. Men det blir ändå en annan finish på. Det blir ändå på ett annat sätt när man ska ha en match. Så jag är jättenöjd med det. Så det fick vi ut. Vi fick också ett läge här nu där alla har spelat lika mycket. Och det är värdefullt för oss när vi är här rätt så kort tid. Och om man på den tiden då liksom har en spretig grupp, vissa har spelat mycket, vissa har spelat lite, så då har man det att jobba med liksom resten av läget också. Nu är alla på samma situation, så att det är himla bra det också. Så att jag är väldigt nöjd med matchen. Vad väntar nu? Nu ska vi hem och käka lunch. Först så ska vi fortsätta njuta av den här fantastiska anläggningen vi har tränat på. Men vi ska ta oss hemåt mot hotellet, käka en god lunch. Vid 3-tiden, lite efter 3, åker vi till Son Moix och tittar på Real Club Deportivo de Mallorca mot Oviedo. Och då jäklar i den sitter den och sådär. Så det blir gott.